Doormaster 300 är en kompakt lösning för dig som vill kunna öppna och styra grindar, bommar och liknande. Ge access till områden på distans helt enkelt. Idag ska vi göra en unboxing av Doormaster 300 och ta reda på vad som finns i paketet och vilka egenskaper den har. Så häng med så sätter vi igång. Doormaster 300, den levereras i en pappkartong och i den här pappkartongen så finns det ett antal olika, naturligtvis väldigt spännande saker. Vi har ju då självklart själva Doormaster 300-enheten. Och Doormaster 300, ja men den är utförd i svart och gul plast. Om vi dyker vidare ner i kartongen så finns det också en magnetkontakt. Och det här är alltså en gränslägesgivare som man då kan ansluta till ingång 1 eller ingång 2 på kortet. Så de är till för gränslägesgivare. Dyker vi vidare så hittar vi en magnetfotsantenn för 4G och en för Wi-Fi, eftersom den här produkten kan ansluta både via Wi-Fi och 4G. Och slutligen en USB-mini-kabel för programmering. Och det var ju ganska länge sedan man såg USB-mini, men det finns ju i alla fall en kabel med om man nu saknar någon form av adapter för den. Ja, men det var det hela som döljer sig i kartongen. Den här produkten har i ena sidan en skruvplint och den här skruvplinten går inte att ta loss utan den sitter fast i enheten. Bra att veta. På ovansidan så hittar vi antennkontakterna. På kortet så finns det då två stycken ingångar och de här då potentialfria, de här ingångarna som måste ansluta båda polerna. Och detsamma gäller reläerna, relä 1 och relä 2. Och reläerna då kan du då använda för att till exempel styra antingen två gränslägen på grinden eller två olika enheter till exempel. Och ingångarna de används ju då för gränslägesindikering, det vill säga om något är öppet eller stängt. Och en fin feature med den här produkten det är också att den har stöd för gränslägesbrytare som kan anslutas via Bluetooth. Så att man kan ha trådlösa gränslägesgivare och med i utbudet så finns det passande gränslägesgivare. De här utgångarna, de två utgångarna som finns, då kan också programmeras med en tillslagstid. Så att om en användare vill styra till exempel en port eller grind så kan då grinden vara öppen under en viss tid innan den sen stängs igen. Och det här är ju användbart om man vill ha ett område som alltid är stängt och låst. Och är det låst eller stängt för länge så kan den här enheten faktiskt skicka en varningsnotis att till exempel grinden inte har gått tillbaka, att den kanske har blivit blockerad eller gått sönder eller någonting sånt. Det här är också en väldigt användbar funktion för att på distans snabbt kunna avgöra hur det står till på ett område. En annan smart feature är att det går att schemalägga utgångarna så att de kan öppna och stänga vid fasta tider. Om du till exempel har ett område som ska vara öppet dagtid men stängt nattetid och under nattetid då bara ge access till vissa typer av användare som är inlagda i enheten. Så vill du sätta fast den här enheten på något smart sätt, ja då är du hänvisad till de fyra hålen som finns här. Det finns ingen DIN-montering eller montering för normkapsling utan man monterar den genom att fästa den i till exempel en montageplatta. Och SIM-kortet då, var hittar man det någonstans? Det finns på ovansidan ingen plats för SIM-kortet och det finns ingen plats på sidan utan det finns lite listigt inne under ena kortsidan här. Där kan du stoppa in SIM-kortet och köra. Den här enheten kan hantera upp till 1000 stycken olika användare och tack vare att man då kan nå den på distans så går det också att addera eller ta bort nummer ifrån enheten. Men den här enheten kopplar upp sig via 4G och det gör att den är framtidssäker. Den kommer att kunna användas i många, många år efter installation. Om du vill ha mina tips runt vad du borde beställa till för tillbehör till den här när du beställer så skulle jag rekommendera en apparatskåpsantenn om du ska montera den till exempel i en metallkapsling. Den drivs med 9-24 volt och du ansluter den ju via skruvplintar. Som du såg i paketet så ingår det ju inte någon form av nätaggregat utan det här behöver du komplettera med. Jag skulle också rekommendera att du tittar på ett industriellare nätaggregat. Det finns ju nätaggregat som man kan stoppa i väggen, men de har inte världens bästa driftsäkerhet. Så vad finns det då för alternativ till Doormaster 300? Ja, men ett är eSIM 320. eSIM 320 är en liknande produkt. Den monteras på din skena eller på vägg i en diskret kapsling.
eSIM 320 finns installerad i åtskilliga tusentals redan i Sverige och den har en ganska stor användarbas. Men Dormaster 300 den har fiffiga features som till exempel trådlösa gränslägesgivare och dessutom stöd för wifi. Så det finns definitivt en plats även för Dormaster 300. Om du har ytterligare frågor runt Dormaster 300 eller bara vill ställa några frågor så besök vår hemsida www.induo.com. På www.induo.com kan du chatta med vår kundtjänst. Känns det bättre så slå oss gärna en signal på 08 659 43 00. Tack för att du tog dig hela vägen till slutet på den här videon. Och vill du se mera videos från oss så glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Tack för idag. Ha det finast. Hej!